Sådär, varmt välkomna allihopa till kvällens livesändning med Alternativ för Sverige. Jag ser att antalet tittare strömmar in just nu. Varmt välkomna allihopa. Jag sitter här med Marie Axelsson Ahl som är kretsansvarig för Alternativ för Sverige i Stockholms län och vår toppkandidat i Stockholms stift nu i kyrkovalet. Välkommen Marie, hur är läget med dig idag? Tack så mycket, det är bara bra. Solen skiner ute så att ja, lite pirrigt att bli intervjuad så här digitalt, ja. Men det ska väl gå bra. Ja. Det känns kul. Ja. Härligt, ja, och jag hoppas att du är redo att svara på frågor också från alla som tittar på livesändningen. Jajamän, det ska jag göra. Ja, så passa på att ställa era frågor till Marie och till mig för den delen. Så ska vi svara på så mycket som vi kan. Ni kan ställa era frågor i Facebook och i YouTube-kommentarsfältet. Så att grilla oss där så kommer era frågor att tas upp på skärmen här. Och vi håller på ungefär en timme, tänker jag mig. Fokus är kyrkovalet, men givetvis kan ni fråga om andra saker också. Och man behöver inte bara fråga, man kan givetvis bara skriva något glatt, något hurrarop sådär. Så går det lika bra det också. Bra, men vi har med oss Marie alltså. Och Marie, jag tänkte att du gärna får berätta lite om dig själv här i början. Både vem du är som person, men också vem du är inom politiken. Men om vi börjar med det mer personliga, vem är du? En kort introduktion till alla tittare. Ja, jag är en lite äldre tjej nu för tiden. Jag är mamma, farmor. Det är mina fina titlar. Sen är jag utbildad trädgårdsmästare bland annat. Och har jobbat med det nu ja, kanske 15 år. Och jag kom på att man kan ju faktiskt jobba med det som man hade som hobby förut. Så det var roligt. Att få vara ute hela dagarna. Även om det är regn och rusk. Så jag gillar att vara ute i grönskan. I naturen, jag gillar den. Och jag håller på mest med skötsel då. I bostadsrättsföreningar och sånt där. Och jag har tre pojkar. Som är vuxna nu. Och sex barnbarn. Som jag håller kärt. Det är det viktigaste jag har här i livet. Det är därför jag har hållit på med politik. Under en längre tid, eller inte så länge är det väl inte, men jag har gjort det längre tillbaka i tiden också. Faktiskt så var jag med i Moderaterna en gång i tiden. Jaha, det vet jag inte. Nej, nu erkänner jag. Jag vet inte när det var, jag kommer inte ihåg. Jag försökte leta fram, vilket 80-talet någon gång, mitten på 80-talet kanske. Så, ja. Det var inte under Fredrik Reinfeldts tid om man säger så. Vad sa du? Det var inte under Fredrik Reinfeldts tid som du gick med i Moderaterna om man säger Nej. Så. Nej, absolut inte. Det var en körkompis som fick med mig dit för att hon tyckte jag tyckte så mycket. Så att hon tyckte jag skulle sitta i barn- och utbildningsnämnden för Moderaterna. Så då gjorde jag det. Men sen valet som kom, jag kommer inte ihåg vilket år det var. Då gick de ihop med Miljöpartiet här i Tyresö kommun. Så då lämnade jag det partiet. Jag vill inte ha något samarbete med dem. Jag tycker inte man ska ha makten bara för att. Och göra vad som helst bara för att få makten. För det är ju typiskt om när Moderaterna går ihop med Miljöpartiet tycker jag. Så det var en besvikelse. Mm. Så sen höll jag uppe många år med politiken när jag fick flera barn. Och ägnade mig på heltid åt. Jag hade eget företag då också så att jag skötte barn och hem och företaget. Det var lite mycket. Så att det var det jag ägnade min tid åt och... Ja. Sen, ja, det tycker jag är det viktigaste som en kvinna har i livet att ta hand om sina barn. Så att helst skulle jag ha sluppit jobba under tiden, men det har man inte råd med. Nej. Så att, det var hårda år när de var små. Jag engagerar mig jämt i allting, i idrott och musik som de håller på med. Och skjutsa till hockeyträningar, friidrottstävlingar. Men det är jätteroligt. Mm. Det var underbara år när ungarna bodde hemma och man tog och plackade runt hela Sverige. Jätteroligt. Ja, nu får du alltid barnbarn också. Och, exakt. Ja.
Ja, så att ett av barnen bor ju här i Stockholm i närheten av oss, så att de kan vi träffa ofta. Men de andra har spritt ut sig i Sverige åt varsina håll, så att det blir lite svårare att träffa dem sådär spontant. Ja, men det är väl lite så med barnbarn också, att ja. Man slipper den här ständiga upppassningen som man har till sina barn och kanske kan ja. Njuta av ett annat sätt. Ja, jo, men då är det någon gång ibland man går och hämtar på dagis eller att de sover över eller mamman är barnvakt hemma och hjälper till. Det är jätteroligt. Mm. Det är det bästa jag har i livet. Ja. Mm. Men sen när ungarna blev lite större, sen började jag ju engagera mig i Sverigedemokraterna. Jag tror jag blev medlem där 2014. Och sen blev jag aktiv, inte bara passiv medlem då, utan jag gick på årsmöte och då frågade de om jag ville sitta med i styrelsen, så jag kom med snabbt där och sen avgick ordförande här och så då blev jag ordförande och det var 2017 här för mig. Så det var inte så lång tid som jag var ordförande då, men jag satt med i kommunstyrelsen också då, på de mötena, så att det var roligt och lärorikt. Du var ordförande för SD i Tyresö kommun då? Ja, precis. Ja, ja. Precis. Och vi hade jättetrevligt och bra där. Så det var, när jag skulle lämna SD, så det var det som var det svåra, liksom, att släppa just kommunarbetet. För att vi hade så mycket planer vad vi skulle göra. Och, ja. Mm. Men så jag kände att jag klarade inte av att vara kvar. Nej. I SD som parti när de ändrade sig så mycket i både invandringsfrågan, EU-frågan och NATO. Det var too much, så att tyvärr var jag tvungen att, jag klarar inte än. Du fick helt enkelt leva efter samma principer som när du lämnade Moderaterna. Ja. Att när partiet sviker mig, då är det dags för mig att svika partiet. Ja, jo. Alltså jag sitter ju inte med i ett parti eller så här bara för att göra någon karriär. Jag är inte den typen av människa, utan jag gör det för att jag brinner för någonting, att jag känner att det här behövs, det här är viktigt. Och det här, nu är det riktigt viktigt, nu är det panik i Sverige, nu måste vi göra allt vi kan. Mm, mm. Ja, nej, men precis. Att det blir svettiga år, men vi måste kämpa så vi får ordning på Sverige igen. Ja, det är ingen som säger att resan kommer bli lätt, men det finns inget annat val än att kämpa för Sverige och svenska folket. Och om vi inte gör det nu så lämnar vi bara ett ännu större problem hos våra barn och barnbarn. Mm. Återknyta till familjen. Och det är ju ett väldigt själviskt och otrevligt agerande att bara skjuta det framför sig och låta dem ta hand om det när de är i en ännu mer utsatt situation än vad vi är i idag. Ja, nej det klarar inte jag av att bara sitta passiv och sen få dem lida för det, mina och alla andras barn och barnbarn. Det, nej, usch, det klarar inte jag. Men du har varit med i Alternativ för Sverige här sen, ja, i stort sett sen starten då, 2018. Så det är drygt 3 år. Ja. Och du har ju ofta synts på ja, inte bara i kretsarbetet i Stockholm, utan Stockholms län, utan även på torgmöten. Du har ofta organiserat möten, du har bokat träffar och mycket annat. Mm. Att, ja, det var en rolig bokning inför EU-valet, kommer jag ihåg. När jag hade bokat en lokal i Tyresö kommun. Och det kom ut på något vis i cyberrymden, så att några blev galna. Och så kommunen ringde mig, någon människa från kommunen, och sa, fast jag hade redan varit och hämtat nycklar och hade ett kontrakt. Så ringer någon dam till mig, ja, var en 16:30. Jag skulle strax gå hem från jobbet och sa att nycklarna skulle lämnas tillbaka till Tyresö kommun före klockan 17:00. Annars kommer jag inte ihåg vad det var som skulle hända. Ja, de hotade väl med att det skulle komma någon tillgivningsman hem. Och ja, då. Jo, då. Jag sa det till henne att jag kommer inte hinna hem. Jag är på jobbet fortfarande. Jag ska hem och duscha. Jag är skitig och jobbat ute hela dagen i trädgården. Men jag hann ju bara hem, så ringde det på dörren och Perre hade redan stuckit iväg upp för han skulle hjälpa till att förbereda i lokalen. Men, eller utomhus då, för vi började ju planera för att ha utomhusmöte istället då, eftersom förmodligen jag skulle bli av med nycklarna. Och mycket riktigt, då kom det en delgivningsman 16:45 och ringde på dörren. Jag hade inte ens hunnit in i duschen och delgav mig att jag skulle lämna tillbaka nycklarna till Tyresö kommun.
Och när jag kom upp till torget där den här lokalen låg, då stod det polisbussar där och det var och Yvonne och alla, Kim och Perre hade börjat förbereda på fina bänkar. Det fanns en utomhusscen där som tur var med filtar. Så vi hade nog haft det riktigt mysigt där. Ja, precis. Men då kom det fram en polis och sa det till mig att du kan vänta med det där. Vänta en liten stund med att duka upp ännu mera grejer. Bara vänta här en stund. Sen ringde den här damen mig igen och sa att ni får vara i lokalen. Så att på något vis hade någonting hänt så att vi fick tillgång. Jag fick låsa upp dörren med mina nycklar jag hade hämtat på kommunen. Sen hade vi ett trevligt möte in i den där du och Adam och ja, där har vi en bild på det. Ja. Det är vi. Det är vi alla det. Ja. Precis. Ja. Oh. Och det som är lite roligt här är ju att inför varenda öppet hus som vi skulle ha under den här turnén så blev det ju liknande problem. Ja. Vi lyckades alltid på något märkligt sätt. MacGyver, politisk MacGyver-teknik lyckades vi alltid lösa det på något sätt. Ja. Och i det här fallet så hade jag varit väldigt mycket i kontakt med polisen i Stockholm. Mm. Och jag hade också varit i kontakt med någon och sagt att vi skulle vara där. För att ja, det är alltid bra om det kommer dit folk och bråkar. Och så. Ja. Ja. Och det var väl just det att vi sa att ja, men då ställer vi oss precis utanför. Då, ja. Som jag förstod det så var det alltså polisen som ringde Tyresö kommun och sa att ja, det är lika bra att de är där inne nu. För de kommer ändå ställa sig precis utanför. Men om vi hade gett upp fullständigt då och försvunnit, då hade vi ju aldrig fått någon upprättelse. Men det lönar sig att stå på ibland faktiskt. Ja. Så det blev ett väldigt roligt möte. Jag vet själv hur vänstern hade utropat seger. Den antidemokratiska vänstern var så malliga över att de hade lyckats avboka oss. Ja. Och sen hade vi då en halvtimme innan ändå fått tillgång. Så jag minns själv hur roligt det var att filma när jag gick in i lokalen där. Det kommer jag ihåg. Härliga minnen. Det var ett roligt minne. Jag har kvar den där delgivnings... Eller jag tror jag gav den till... Den sitter inramad i ett rum på ert kontor. Den dyker upp i något framtida museum någonstans. Ja, absolut. Ja, ja det är bra. Ja, härligt. Ja, men då har vi fått lära känna dig lite både personligt och politiskt. Och fått en bild av vem du är. Och jag tänkte nu gå in mer på kyrkan och kyrkopolitiken i stort. Jag vet att du har en bakgrund i kyrkan, åtminstone under ett antal år då, på olika sätt. Men berätta gärna här för alla som tittar vad du har för relation till kyrkan. Och till kristendomen i stort för den delen. Ja. Om jag är uppvuxen i ett hem där mina föräldrar var baptister. Så att vi var alltid baptistkyrkan här i Enskede, i närheten där vi bodde då. Och så när där i baptistkyrkan, eller baptister, de döps ju inte när de är små. Utan det ska man göra själv, besluta själv när man blir vuxen. Så att det är bara en präst som välsignar en och de var hemma hos, jag har sett bilder på det. Hemma i vårt vardagsrum kom prästen från den kyrkan. Så där hade man väl en annan kontakt med familjer. Det blev mer familjärt tror jag. Så att där var jag väldigt mycket när jag var liten. Det var min pappa lekte tomte för alla ungar i kyrkan där och han var organist. Så att, ja, musik och kyrka och sånt där har alltid funnits. Men sen när jag blev vuxen, eller tonåring, så började jag idrotta. Jag var simmare när jag var ung. Så all min tid gick gå till träning. Och lite roligt hade vi också, simmarna. Vi var ganska festliga. Ja, just det. Ja, så att, men ja, sen fick jag familj och ja, sen blev det var inte mycket kyrka då heller. Men när de blev lite vuxna, 5-6 år, så började de på kyrkans barntimmar som fanns här i Tyres församling då. Mm. Det var några timmar i veckan, jag kommer inte ihåg. Och där fick de lära sig. Det var som någon lek som det fanns förr i tiden då, som mitt äldsta barn gick på här. Då fanns det lekskola på den tiden. Men sen, där fick de lära sig Bibeln på ett barnsligt sätt. Ja. Och mycket sång och ja, som en vanlig förskola var det väl i stort sett. Men med kristen inriktning då. Så där hade vi mycket trevligt i kyrkan. Och det här är ju intressant, bara för att flika in, att det visar att det också finns alternativ till just
den kommunala eller statlig barnomsorg är inte det enda sättet att låta barn komma i kontakt med andra barn eller att få lära sig olika värderingar och så vidare. Så att det här är ju ett väldigt bra exempel på hur många... Ja, det blir ju som en del av barnets uppfostran, kan jag tänka mig. Jag har själv en liten dotter. Hon är ju inte så gammal än att vi har satt henne i kyrkans barntimmar på det sättet. Hon är ju bara ett år. Men det gör vi kanske. Det får vi se. Ja, jag tycker det var jättebra. För det var, jag upplevde ingen sån här aktivism i kyrkan då. Utan det var bara trevligt och roligt och kärlek och värme. Alltså vi hade det mysigt. Och sen började de att sjunga i barnkör. För det fanns ju barnkörer och jag sjöng i vuxenkören då. Så att, just det. Det var mycket såna här saker vi gjorde tillsammans då också. Ett steg in i kyrkan igen då, själva barn- och körverksamheten. Ja, precis. Det var så det började igen. Och just det. Sen började det med att de tänkte lägga ner, om det var kyrkans förskola de tänkte lägga ner. För de hade ju också som en förskola då, där de fick vara några timmar varje dag. Precis som en vanlig lekskola då, som också fanns då. Men när den här sexårsverksamheten började i kommunen, då skulle man lägga ner kyrkans förskola, tyckte de. Och då började jag agera. Då var jag inte politiker, men jag gjorde namninsamlingar och satte upp lappar och fick med mig en folkpartist, en av de tre vise männen som de kallades i kyrkan här då, på min sida. Så han såg till att kyrkans förskola fick finnas kvar, i alla fall det året mina barn gick där då. Och alla tyckte jag var som hemskt, att jag skulle inte ta mina barn till sexårsverksamheten. Det var jätteviktigt att de skulle börja i skolan då. Det tyckte inte jag. Jag tyckte det var lika bra i kyrkan att vara lika många timmar som de annars skulle vara i skolan. Och de är skötsamma individer idag, har överlevt det. Så att det gick alldeles utmärkt. Just det. Så att då började jag engagera mig lite politiskt på det. Det var väl sen som jag, efter ett tag där som jag... jag kommer inte ihåg som sagt när det var jag började i satt i barn- och utbildningsnämnden här. Men det var någon gång i de där vävena där. Just det. Ja. Men om man får fråga, du var ju inte döpt som barn och du valde då att... Nej, precis. För att så att säga, knyta ihop säcken här. För då, som jag förstår så döpte du det också i vuxen ålder då. Ja, men det gjorde jag. Då gick jag satt och pratade med en präst och varför jag ville döpa mig. Och jag berättade min historia, hur jag hade varit. Och så att en vanlig tisdagkväll var det, då är det mycket folk i kyrkan. Då konfirmanderna är där då och har någon gudstjänst då, eller en möte i alla fall. Så att då fick jag döpa mig då. Och det var jättemycket folk som sagt. Och jag fick välja musik. Och prästen pratade jättefint. Knöt an till den sången jag hade valt som skulle sjungas. Så att, och det var en sång av Ted Gärdestad som heter Himmelen är oskyldigt blå. Som jag tycker den texten speglar hur det var förr och nu. Mm. Alltså hur det var när jag var liten och hur det har blivit nu. Vilken skillnad i trygghet och hur underbart livet var. Som barn då. Och ja, så blev jag döpt där. Jag fick böja mig fram över den där dopfunten som man annars håller barnen över. Så att, och ja, det var jättetrevligt. Just det. Ja, men det här är intressant för det visar ju att det är fullt möjligt att döpa sig i vuxen ålder. Och jag tror att det är säkert många som tittar på det här som funderar på just vad gör jag om jag inte är döpt? Och om mina föräldrar inte har döpt mig, kan jag fortfarande... engagera mig i Svenska kyrkan och så vidare. Och det, absolut. Vad är rådet då? Är det att man kontaktar man kontaktar kyrkan? Bara sin församling och säger att man vill döpa sig så ordnar de det. Så då får man träffa en präst, fick jag göra då i alla fall. Jag antar att det är så att man vill att man får komma dit och prata med den och varför man vill döpa sig. Och. Ja. Så vi satt nog och pratade länge, en timme eller något innan då. Just det. Ja, dopen då dopet som ett av Svenska kyrkans två sakrament är ju viktigt. Så att man kan så att säga inte
hoppa förbi dopet och ändå bli medlem i kyrkan, utan det är ett sakrament och därför är ju dopet helt centralt då för inträdet i den kristna gemenskapen. Så att det kan vara värt att påpeka här varför dopet är så viktigt för den som ändå har det. Jo, det är ju liksom ett bevis på att man tror eller att man tillhör kyrkan helt. Mm. Och nu ska vi jobba för att få bort det här vänsterstyrningen som har blivit i kyrkan, som är väldigt tråkig. Precis, och jag tänkte fråga dig om det här just, för jag gissar att eftersom du har varit engagerad med barn- och körverksamhet så baseras det att du har överlag positiva saker att säga om den delen av kyrkans verksamhet. Jo, det är jättemysigt, jättetrevligt. Så det här är ju lite, att det har blivit så politiserat nu, att man är så välvilligt inställd till islam. Och som till exempel våran grannkommun Nacka, där har man ett projekt med att de ska bygga ihop Fisksätra kyrka med och lägga till en liten moské där bredvid, göra en glasad tunnel mellan kyrkan och moskén. Så det finns en stiftelse för det där som de håller på att samla in pengar. För de har lovat att de ska inte ta av skattebetalare eller kyrkobetalarnas, de som betalar kyrkoskatt, de ska inte ta av de pengarna. Men om man vill gå in och läsa om det där, det heter Guds hus. Och det ska tydligen, ja, det är islam som ska få göra sin reklam, vilken fredlig och demokratisk religion det är. I stort sett. Om man går in och läser på den här stiftelsen som de har bildat för att samla in pengar. Jag tror folk var inte så glada som bor där utåt Saltsjöbaden, Fisksätra. Det är inte populärt. Nej, det förstår jag. Och jag litar inte ens på, man brukar alltid få höra att det kommer aldrig kosta någonting. Det ställer jag mig alltid skeptisk till utan att kunna det här fallet i detalj. Däremot har jag läst om det här. Men det brukar alltid vara ett sätt att försöka lugna kritiker. Ja. Jag skulle inte alls bli förvånad om det faktiskt tas pengar från kyrkans medlemsavgifter till att finansiera islamisering på olika sätt. Ja, för det där kan ju vara svårt förstås. Man kan väl gå in och läsa protokoll och deras bokslut, men jag vet inte det om någon gräver ner sig i det. Nej, men sen kan man ju också fråga sig, de som jobbar med det här, de är avlönade och de är avlönade av våra medlemsavgifter. Så på det sättet så får de lön för att bedriva islamiseringsarbete. Säkert har de någon extra anställd som är någon islamkännare också. Sen har de ju samarbete med Islamic Relief. De har, när det byggs moskéer i Sverige, så har ju Svenska kyrkan alltid varit de som är mest positiva. Till exempel i Växjö där kyrkan var remissinstans och var stora anhängare av att de skulle få bönutrop då, som hörs över hela Växjö. Där kan man ju verkligen prata om att svika sitt självexistensberättigande. Ja, det är en av de fyra sakerna man ska ägna sig åt i kyrkan. Det är ju mission, och då ska man ju missionera för kristendomen, antar jag, i meningen. Inte någon annan religion, men jag vet inte. Ja, det verkar som det är fel. Exakt. Ja, det har ju stöd i Bibeln då, från Bergspredikan, men stöd att kyrkan ska bedriva islamisering, det hittar man inte i Bibeln, det kan jag säga. Nej, det tror jag inte. Men det är inte bara islam, det är inte det enda heller vi kritiserar med kyrkan. Det är något annat de ägnar sig åt, det är den här klimathysterin, eller vad man ska kalla det, som jag är riktigt irriterad på. Det finns ingen kunskap hos dem som hänger på det här klimathysterin. Vi har alltid haft klimatförändringar i alla miljoner år som vårt klot har funnits. Så det är inget konstigt. Vi har haft medelhavsklimat här. Och det har man haft på Grönland också. Det går ju att hitta växtrester. Så att det är inte sant det de går ut med. Utan det här är något annat som de vill få igenom. Alltså globalisterna som vill styra om på något vis. Och det är inte utländska företag som tjänar pengar på vindkraftverken nu som håller på att förstöra hela Norrlands skogar. Det ser bedrövligt ut när man åker där. Piteå är förskräckligt. Jag vet inte hur många. De ska bygga över 1000 vindkraftverk på ett ställe där i skogen. Det är för
klimatets skull. Sen då tänker man inte på följderna som det här får. Nej. Och det här spinner kyrkan med. Och tyvärr, jag tror inte kyrkan gör det här av elakhet eller att de vill... Utan de, många människor i kyrkan som jobbar i kyrkan, de är så vänliga och snälla och alltså försiktiga. Så de bara går på allting som de får till sig. Och det här med klimatet har ju verkligen blivit en hype. Det är ju hysteriskt med Greta som man utnyttjar. Och... Ja, visst. Ja, Greta har ju till och med utropat som helgon av Limhamns kyrka som skrev på Twitter att Greta är vår helgon. Ja. Det dröjde nästan 1000 år från heliga Birgitta och sen fick vi då heliga Greta. Jo, det är jättemärkligt. Jag läste om det där. De fick ju lägga ner den där Twitter-sidan som de hade skrivit det där på. Jag tror de liknar henne med Jesus eller någonting sånt. Ja. Så att, men det är väl... Och jag vet också att Antje Jackelin uttryckte sig i ordalag som att hon hade en gudomlig kraft. Och just det här naiva hyllandet av opinionsbildare som redan befinner sig i det politiskt korrekta. Jag menar, det är inget kontroversiellt som Greta ägnar sig åt, utan hon är ju upptäckad av hela det politiska och mediala etablissemanget. Du är inte en underdog om du bjuds in att tala på varenda globalistisk konferens i hela världen för världens samlade ledare. Ja. Man framställer sig då som att man är så tuff och modig. Hon har säkert en väldigt stark vilja, Greta. Ja. Inget på det. Ett starkt hon är jätteorolig för det här med klimatet. Hon som många andra barn har blivit skrämda. Och nu är det ännu mer barn som är skrämda. De har ju klimatångest till och med. Jag sitter ju i kyrkorådet och kyrkofullmäktige. Där togs det upp på något möte att barn har klimatångest. Ja, och då ska vi inte spinna vidare på det. Utan då måste man ju upplysa barnen om att det här är inget farligt. Det är helt naturligt om vi får några grader varmare eller kallare kanske vi får. Det var inte så länge sedan vi hade lilla istiden. Så att vi kanske bara håller på och värmer upp oss efter den istiden. Så att det är inget konstigt liksom. Mm. Men nu låter det som det ska gå under jorden och kyrkan tror nog att det är så, tyvärr. De tror det. Det är det som är skrämmande. Exakt. Det är ju ett enormt forskningsområde, klimatet. Och det har ju blivit så, jag är själv inte expert på det här, det kan jag säga direkt. Jag heller, men jag läser jättemycket om det. Precis, och det är en fråga för forskare framförallt och det är inte en fråga för kyrkan att nödvändigtvis ta ställning till vad är sant och vad är inte sant av det vi ser i forskningen. Jag kan själv inte bedöma allting som påstås från olika kanter. Men det jag vet däremot är att om jag söker mig till Svenska kyrkan så söker jag mig inte dit för att få ökad ångest om jag redan tycker att samhället i största allmänhet ger mig ångest. Om samhället säger att jag ska ha klimatångest eller ångest för något annat. Om jag då söker mig till kyrkan så vill jag att kyrkan ska vara ett skydd i det avseendet mot övriga världen. Det ska vara en fyrbåk, där ska traditionerna leva och man får lämna det dagliga livet för en stund och istället fokusera på mer andliga frågor. Och det erbjuder ju Svenska kyrkan inte alls idag, för att om du går in i Svenska kyrkan så är det nog svårt att skilja det som predikas i kyrkan från vad som predikas på Socialdemokraternas partikongresser. Det är stort sett samma budskap, uppfattar jag. Jag har hört predikningar när att nämns hur bra Greta är, att hon struntar i att gå i skolan på fredagar. Gäller det även barn som har invandringsångest, för de också skolkar på fredagarna och massinvandring? Ja, tydligen. Eller det borde ju vara, om det ska vara någon logik i det, så självklart borde det vara så. Fredagar får man skolka för allt man är orolig för. Ja. Det måste ju vara så. Greta säger ju Fridays for Future. Vi får starta fredagar för folkets fortlevnad helt enkelt. Ja, det vore något. Jättebra idé. Och det gäller ju då inte bara klimatet, utan kyrkan hoppar ju på alla stora politiska trendfrågor. Exakt. Och om man backar bandet, många minns det här, många yngre minns, vet förmodligen inte om det, men när Sverigedemokraterna kom in i riksdagen 2010, då är det ju tradition i Sverige att alla riksdagsledamöter samlas för gudstjänst i Storkyrkan. Just eftersom Sverige historiskt har varit ett kristet land och det finns fortfarande då en särställning för Svenska kyrkan. Så att alla riksdagsledamöter
utom de som aktivt avstår, delta på den här gudstjänsten. Så det är egentligen en fin gammal tradition då, som visar på just den protestantiska trons och svenska kyrkans särställning i Sverige. Men vad gör man med de här traditionerna? Jo, man använder dem för sitt eget vänsterliberala syfte. Och det som dåvarande biskop i Stockholms stift sade, hon heter Brunne. Eva Brunne, ja. Eva Brunne, ja. Mm. Hon då sade, det var ju att de protester som hade skett mot Sverigedemokraterna var ett uttryck för tolerans och öppenhet och alla de här modorden. Och att man protesterade mot rasism. Men det man protesterade mot, det var valresultatet. Så att vi hade alltså demonstrationer i Sverige 2010 där tiotusentals vänsterextremister protesterade mot att Sverigedemokraterna var demokratiskt invalda i riksdagen. Och det här hyllade då Eva Brunne i gudstjänsten inför hela riksdagen. Då gjorde SD det enda rätta att lämna gudstjänsten och det blev ett stort rabalder. Men det är ett konkret exempel på hur Svenska kyrkan alltid har hoppat på de olika politiska trenderna. Särskilt nu de sista 20, 30, 40 åren sedan vänstern tog över kyrkan. Det är klimat, det är invandring, det är HBTQ-aktivism. Jag såg nyligen att i Västerås stift så är det hundratals präster som är med på ett upprop för transaktivism. Och man säger då att kyrkan är trans. Oj! Ja, det låter ju så sjukt att man inte tror att det är sant. Och eftersom man tycker att det här verkar så sjukt så har jag sparat en skärmdump här. Ja. Personligt brev till dig som är trans. Vi skriver till dig från en kyrka som också är trans. En kyrka består av människor. Och här kommer ett brev då från förtroendevalda och anställda som anser sig vara transpersoner. Därför skulle kyrkan kunna beskrivas som trans. Och här har vi något intressant. I det första stycket här så säger man att under de senaste åren så har vi sett hur tidningar, radio och tv, även de som utgör sig för att vara seriösa, alltså då inte alternativmedia, gett utrymme mot åsikter där du som transperson ifrågasatts. De hävdar att det finns ett samtalsklimat där det finns någon form av fientlighet mot transsexuella och transor och allt vad det är. Och att man förstår att transor därför inte vill delta i det här samtalet. Sen säger man i mittenstycket här att man har gett utrymme mot ett hat som riktar sig mot dem. Och i sista stycket att det är en transexkluderande feminism som använder en retorik vi känner igen från radikala högerkristna grupper och högerpopulister. Alltså sådana som du och jag, Marie. Ja, okej. Okay. Jag kan bara säga att jag har inte märkt av att det skulle finnas någon transfobi i samhället. Tvärtom så lyfter du fram. Alltså du får ju gå ut på catwalken. Du får applåder. Du får hyllningar om du kallar dig transsexuell. Det är den största modeflugan i Sverige. Det ser man ju inte med alla de här stackars barnen som i princip blir hjärntvättade av samhället. Att de ska byta kön, jag är transsexuell. Ja, för att man det här är läskigt. Ja. Premiera det här. I vissa fall till och med föräldrar försöker intala sina barn att de är transsexuella och att de borde göra könsbyten. Ja. Så att själva problemet är det rakt motsatta, att vi har inte haft ett samhälle som har satt ner foten mot det här. Och de allra största offren för det här, det är ju givetvis barnen som själva får för sig att de är transsexuella när de inte är det. Det är riktigt hemskt alltså, för det är... Ja. Det här är ett sjukt samhälle som kyrkan går ut och hyllar. Och de här barnen som nu har gjort könsbyten, de är irreversibla. De kommer leva med både fysiska och framförallt psykiska besvär resten av sina liv. Ja, det går liksom inte att ångra sig sen. Det är förskräckligt. Och anledningen till att man gick ut med det här, det var ju nu att man skulle försöka att stoppa de här könsbytena på barn. Eller ungdomar som genomförs på Karolinska. Och det var det Svenska kyrkan protesterade mot. För man vill att de här könsbytena ska fortsätta. Och det här är alltså ett upprop av Svenska kyrkan. Och här har vi, nu har vi gått igenom klimataktivismen. Vi har gått igenom invandringsaktivismen. HBTQ-aktivismen. Svenska kyrkan idag är en förlängd arm till Socialdemokraterna och olika vänsterrörelser. Oerhört tragiskt tycker jag. Ja.
För det var ju inte så många år sedan som kyrkan var, i och för sig betedde sig väldigt illa mot homosexuella. Och, alltså jag vet, det, så det, jag vet inte om det är någon att de måste nu hävda sig på något vis. Och, alltså, det har slagit över totalt. Alltså. Man ska väl behandla de människorna som alla andra människor. Alltså, det ska inte vara någon skillnad på oss. Exakt. Man ska vara lika vänlig och liksom, exakt. Ja, behandla alla människor lika. Exakt. Och det är givetvis kompensatoriskt. Det är samma fenomen som vi ser i Försvarsmakten eller alla andra organisationer som har dåligt samvete för att de inte har varit homosexuella eller transpersoners främsta vänner genom åren. Ja, och det är nog någonting sånt. Som... Men man kan ju fråga sig om de här barnen då som hjärntvättas till att genomföra en könskorrigering, de är ju inte betjänta av det. Du är inte snäll mot ett barn om du försöker intala en flicka att hon egentligen är en pojke. Eller en pojke att han är en flicka. Det är inte att vara snäll. Nej. Utan det är ju egentligen att vara, det är barnmisshandel. Ja, det är det. I min uppfattning ser det. Ja, för det går det så långt så att de gör ett könsbyte, då är det ju oåterkalleligt, som sagt. Och är man 16 år och gör det, man är inte mogen att avgöra vad som är... Utan det, man blir, barn också, framförallt tjejer, kanske blir väldigt lätt påverkade av gänget man tillhör. Att man måste vara lika, att det blir någon modig grej i gänget. Och, ja, så att, nej, det är obehagligt det här. Hjärntvätten av barn som pågår i skola och alltså, hur lärare, det är ett annat ämne. Men tyvärr så genomsyrar det hela samhället nu att man ska, man ger sig på barnen. Det är de som är lätta att manipulera, tyvärr. Precis. Så är det. Och, ja. Ja, så att, då har vi gått igenom lite av det som är dåligt här med Svenska kyrkan. Ja. Det ständiga politiska kampanjandet. Du kandiderar ju nu då i Stockholms stift. Men du finns även med andra listorna runt om i landet. Så att man kan rösta på dig var man än bor i landet. Men din huvudkandidatur kan man säga är i Stockholms stift. Där du är etta på listan. Så vi ska titta här. Här har vi listan till Stockholms stift. Mm. Alltså kyrkomötet. Så att högst upp är du här. Hur ser du på möjligheten att vi tar ett mandat i kyrkomötet? Jag tror det finns nog lite hopp om det. Men jag märker ju nu att de accelererar ju nu och liksom uppmanar folk att gå ut och rösta i kyrkovalet. Alltså 2017, då var det många fler som röstade än kyrkovalet innan, 4 år innan. Och då tror jag sossarna gjorde någon sån där riktig kampanj. Jag kommer ihåg, för jag stod utanför en kyrka här i Trollbäcken då och delade ut valsedlar. Eller ja, valsedlar och, ja, inte flygbar, valsedlar bara. Och då, alltså bara någon timme innan lokalen skulle stängas, då bara strömmade dit folk. Det kom som från ingenstans, från att det varit ganska lite hela dagen, så bara blev det världens kö. Så att liksom, för att alla de här skulle hinna rösta innan vallokalen stängdes, så bara tryckte de in folket i kyrkan för att kunna stänga dörrarna 8 eller när det var de skulle stängas då. Så att jag tror de hade gjort någon riktig, alltså ringt runt folk, någon sån här automatisk uppringning som även Jimmy Åkesson gjorde, kom jag ihåg. Men och jag vet, jag märker de börjar nu också att mobilisera, att pusha på, gå ut och rösta kyrkovalet bara för att hejda oss och Sverigedemokraterna. Ja, visst, och det har vi startat. Därför de ska rösta. Ja, där är jag. Här har vi en kampanj som dras igång nu igen. Det är tydligen en sån här kampanj som dras igång varje gång det är någon som hotar det vänsterliberala styret i kyrkan. Mm. Men så det är flera kampanjer som startas för att stoppa Alternativ för Sverige i första hand och i andra hand och Sverigedemokraterna. Mm. Och det visar sig att de här organisationerna som startar de här kampanjerna, de får utrymme och plattform av Svenska kyrkan till att driva de här kampanjerna. Mm, ja. Oh. Så Svenska kyrkan vill givetvis, alltså etablissemanget i Svenska kyrkan vill givetvis med alla tillbudstående medel stoppa oss. Ja, ja. Och sossarna har ju resurser, de har ju pengar. De kan ju lägga ner hur mycket som helst på att göra såna här kampanjer. Genom fackföreningar också, har jag märkt. Exakt. Att de går ut och pushar där med. Mm. Alltså, du menar att facken är socialdemokratisk? Ja. Ja, nej, men de går ut och talar sig varma nu för att rösta i kyrkovalet.
Ja, det förvånar mig inte alls. Hur tror du som är aktiv i kyrkan, i körverksamhet och annat, om man får skilja då på kyrkans etablissemang med Ante Jackelén, KG Hammar och Eva Brunna och andra, de befinner sig väl ganska långt från de som är engagerade i kyrkan? Ja, jag tror det är många som jobbar i kyrkan som har olika uppdrag där, att de håller nog med ganska mycket vad jag tycker, men det törs de inte säga. Men är det så? För då blir man arbetslös. Mm. Ja, just det. Så är det. Men har du fått höra folk i kyrkan att ja, men jag gillar dig Marie och jag gillar ditt parti, men jag ligger lågt? Ja, då, det har jag hört. Men sen är det ju mycket skitsnack också om mig, men det törs de inte säga då. Men det har riktiga vänner berättat, när inte jag sitter vid fikabordet så tycker de det är hemskt att jag kan vara med i kyrkan och kyrkans, ja, jag vet inte exakt vad de säger, det har hon inte sagt, men ja, det... Alltså, jag är så illa. Det är ju så sanslöst för att de pratar som om kyrkan historiskt skulle vara någon form av organ för vänsterextrema rörelser, för socialdemokrater. Och då glömmer man ju bort att kyrkan har betydligt längre anor än socialdemokraterna. Eller den korta period som sossarna har varit ett kulturmarxistiskt parti. Det är ändå... Vi pratar 40-50 år. Men vi som vill att kyrkan ska fokusera på sin huvuduppgift, alltså kristendom, att kyrkan ska vara tvungen i sina bekännelseskrifter, då försöker man utmåla oss som att vi inte hör hemma i kyrkan, när vi egentligen säger att kyrkan ska ägna sig åt det som är sin grunduppgift och inte vara socialdemokraternas förlängda arm. Och det visar ju på allas lika värde som de proklamerar. Det står ju i församlingsinstruktionen att alla människor är lika mycket värda. Jag vet inte, det verkar inte som det när man hör det här. Nej, du är inte lika värd där som de andra. Nej, jag tror nog inte det. Och det där men är jag fel. Vet inte var de... Ja. Det är en fel översättning från första början. Ja. Från början så heter ju all men are born equal in dignity and rights. Värdighet. Ja. Människovärdighet är samma, men lika värde. Ja. Klart att mina barn är mer värda för mig än vad en främling är eller vad en mördare är på gatan. Ja, verkligen. Absolut. Jag vet inte om det är också högerextrem åsikt. Men... Nej, men det sa jag när vi skulle skriva församlingsinstruktionen den nya nu för ett år sedan eller två var det var. Då i kyrkofullmäktige. Jag ställer inte upp på att det ska avslutas med det där och allas lika värde. Det ska alltid komma som en liten knorr på slut, utan... Det kan lika väl stå att alla människors likhet inför Gud. Så får Gud på den yttersta dagen avgöra om det man får tillträde till himmelriket eller inte. För vi vanliga människor är inte kapabla att avgöra värdet. Det här har jag faktiskt pratat en gång med en präst om, så jag ska inte säga namnet på den för den. Men den var väl lite bekymrad om vad jag skrev på Facebook. Men vi hade ett jättetrevligt samtal och så han, det var trevligt samtal i alla fall till slut. Apostoliska trosbekännelsen att Gud ska döma levande och döda. Ja. Det låter bättre att han får göra det än att politruker gör det. Precis. Absolut, ja, absolut. Jag tänkte att vi ska fokusera lite också på själva kampanjen här. Du är ju kretsansvarig för Alternativ för Sverige i Stockholms län. Mm. Vilket är en av våra absolut största kretsar sett i medlemsantal. Så att ni har mycket aktiviteter, det är mycket att göra. Jag vet att du lägger väldigt mycket tid på att kretsarbetet ska fungera. Ja. Det är jätteroligt faktiskt. Och jag ska ju säga, när vi har de här stora utdelningarna som vi hade nu helgen 5-6 juni, den nationella utdelningen över hela Sverige, då samarbetar ju Omar och jag. Omar som är kretsansvarig för Stockholms stad eller Stockholms kommun. För då kallade vi in alla våra medlemmar i hela Stockholm och delade ut. Och det var jättetrevligt. Och det var ett stort förberedelsearbete, för att vi måste ju dela in vilka områden ska vi dela i. Vi gör kartor och vi delar in folk i olika grupper, ja, beroende på hur många bilar vi har, om det behövs bilar. Och ofta gör det, för vi delar ju alltid i villa- och radhusområden, eftersom alla flerbostadshus här i Stockholm är ju låsta med kodlås. Vi kommer inte in i portarna för det mesta. En del ställen kanske man... Så har det inte förr i Sverige.
Vad sa du? Nej, det var inte det. Då stod alla portar öppna och kyrkportarna stod öppna. Man kunde komma in när som helst och sätta sig. Nu är man tvungen att låsa så inte kyrksidor och annat försvinner. Ja. Vi kan alltid sammanfatta förändringen mellan det gamla Sverige och det nya Sverige. Att i det gamla Sverige då låste man inte ens när man gick hemifrån. I det nya Sverige låser man när man är hemma. Ja. Ja, sitter vi på altan så låser vi framdörren för att det går inte att ha den öppen, om man hör inte vem som går in där. Så att, det är hemskt, men i alla fall tillbaks till, vi har väldigt trevligt. Vi är många som har engagerat sig väldigt mycket, så vi har bildat en liten aktivistgrupp också som de gör egna små utdelningar, några styckna sådär när de kan. Och går och sätter upp den här banderollen som vi har där det står återvandring på. Ja, jag som brukar sitta på bropar. Och vi har stått eller ganska ofta utanför Södertörns tingsrätt. För de håller ju på och, med det här Vårbynätverket där. Jag vet inte hur långt de har kommit nu. Men det är en av killarna i aktivistgruppen som håller reda på vilka dagar som kan vara bra att stå där. Vilka de har i domstolen där då. Ja. Så att, och det har varit mycket tummen upp för den här. Och all andra som jobbar i tingsrätten går förbi tyst och tittar bara. Just det. Ja. Nej, så att, vi har många som är, och vi har lite mera planer nu. Skapa flera grupper här. Men det blir efter kyrkovalet när det är klart. Men lite andra inriktningar som behövs också. Så att det är många som vill engagera sig. Jag tänkte vi skulle ta en titt här på en film från er nationella flygbladsutdelning. Där ni deltog tillsammans med alla andra kretsar. Men ni... Ja. Har ju en egen film, så att vi tar en liten titt på det så får våra tittare ett steg in i vår gemenskap här för tillfället. Mm. Ja. Bra jobbat! Ja. Ja, det är en duktig kille som heter Anton som gör de här fina filmerna. En som också är med i kretsledningsgruppen här. Och vi är 9 personer i kretsledningsgruppen som gör lite olika saker. Vi är duktiga på hjälps åt så gott vi kan. Så vi har det väldigt trevligt. Och det är roligt. Det är många som sagt som är engagerade. Så vi ska se om vi kan få med ännu fler nu. För nu ska vi ju snart blada in valsedlarna när de väl kommer till oss. I valfoldrarna. Vi ska dela ut. Så det är ett gäng. Så vi har mycket att göra här i sommar. Det kommer bli kul. Och ni som tittar på det här och vill engagera er, oavsett om ni bor i Stockholmstrakten eller någon annanstans i vårt vackra land, bli medlemmar så kommer vi att kontakta er. Då kan ni hjälpa till. Det finns väldigt mycket att göra. Man blir aldrig färdig. Utan vi kan dela hur mycket som helst. Och målet är att dela minst 200 000 foldrar över hela landet. Men förmodligen kommer det bli ännu fler än så. Mm. Ja. Mm. Nej, det går så. Jättebra. Så att, ja. Nej. Bli medlemmar och hör av er till er. Eller ja, som sagt, ni blir kontaktade av den kretsansvariga. Och så hänger ni med på de här utdelningarna och allt vad som händer och sker i er krets. Det är jätteroligt. Precis. Här har vi något med nya kompisar. Exakt. Här har vi Fredrik som har delat flygblad i Gävleborg där i Sandviken och Gävle. Ja, vad bra. Jag var och delade på Malmbaden i Hudiksvall när jag var där
för ett tag sedan. Så jag kör lite upp i Hälsingland, i Gävleborg också. Ja, det är bra. Du stannar förbi där och täcker. Du har alltid med dig en bunt valfolder helt enkelt. Ja, ja. Jag var där så att, av olika anledningar. Så att, ja. Ja. Jag var Jonathan som säger att det är härligt att vi avslutade vid Sundby gård där jag var mycket som barn med skolan. Ja, vad kul. Ja, där är det fint. Jättemysigt. Jag hade aldrig varit där förr, men det var väldigt trevligt. Ja, ja precis. Sen fick jag själv en fråga här varför kyrkovalsfilmen är nere för tillfället. Vi håller på att redigera en liten grej i den så att den kommer komma upp inom några dagar, hoppas jag. Så ha tålamod bara. Sen har vi, såg jag här, Hasse som skriver att det är klart att vi tar ett mandat. Vi tar nog fler än så. Vi behöver cirka 20 000 röster för 5 mandat. Där behöver vi lägga ribban som lägst. Så, jo, gärna 5 mandat. Det skulle ju vara en... Det vore något. Vilken skräll. Ja, precis. Oj. Som sagt, alltså, ett mandat är ju vår målsättning. Men det kan givetvis bli 2, 3, 4, 5 mandat. SD tog ju till exempel 2 mandat i sitt första kyrkoval. Mm. Och jag tänkte här också bara passa på att påminna alla om att man kan gå med i kyrkan och få rösträtt om man är medlem före den 13 augusti. Så ni som vill rösta i valet, bli medlemmar i Svenska kyrkan. Det blir ni alltså då på kyrkans hemsida och skickar in en blankett därifrån. Ni måste göra det ganska snart för att det tar lite tid att handlägga varje ansökan. Men senast 13 augusti så ska man bli medlem för att få rösträtt. Och rösträtt har man ju om man har fyllt 16 år på valdagen. Och det skiljer ju kyrkovalet från riksdagsvalet där man måste vara 18 år. Men här är alltså 16 år som gäller. Mm. Nu ska vi se här. Har vi någon fråga till mig eller Marie på slutet innan vi tackar för idag? Här är en intressant fråga. Hej Gurra, hälsningar från Helsingborg. Min fråga är, vad vill AFS göra för det kvinnovåld som finns i nära relationer? Idag får de inte mycket stöd. Det här är ju en väldigt stor fråga och där är jag övertygad om att vår återvandringspolitik skulle lösa väldigt mycket. Och för den delen vår kriminalpolitik. Men eftersom vi idag pratar om kyrkovalet så tänkte jag diskutera just kyrkans roll här. Och här har ju kyrkan en viktig roll att spela som en social aktör i samhället. För kyrkan har genom alla tider haft till uppgift att värna de svaga i samhället. Och där ingår ju definitivt kvinnor som blir slagna av sina män eller av andra. Och jag upplever att kyrkan idag prioriterar nästan det motsatta. Man importerar och understödjer importen av män från främmande kulturer, kvinnofientliga kulturer, genom att man driver flyktingboenden och annat för olika grupper som kommer från Afrika och Mellanöstern. Så Svenska kyrkan har inte gjort någonting för svenska kvinnor, utan tvärtom är man en del av problemet när det gäller våld mot svenska kvinnor och andra kvinnor för den delen. Och jag vill att Svenska kyrkan fokuserar sin sociala verksamhet på att hjälpa just utsatta svenskar. För Svenska kyrkan ska vara svenskarnas kyrka. Svenska folket ska känna att Svenska kyrkan företräder just det svenska folkets intressen. Och just den sociala verksamheten, där kan man ju tala om oerhört många grupper som far illa i samhället idag. Jag tänker också på hemlösa, missbrukare och många andra som har det riktigt, riktigt dåligt i det nya kalla Sverige. Och kyrkans resurser är begränsade. Så det är klart att om kyrkan säger att vi hjälper alla utsatta i samhället, då stämmer ju inte det. Utan man får givetvis prioritera vilka man ska hjälpa. Och just utsatta kvinnor är ju en grupp som jag tycker definitivt Svenska kyrkan ska vara ett stöd för. Men själva huvudsättet att lösa det här problemet, det sker ju kanske inte då inom kyrkans regi, utan huvudlösningen är fortfarande då en massiv återvandring av probleminvandrare. Det skulle vara den enskilt viktigaste åtgärden för att få bukt med kvinnovåldet. Vi skulle fortfarande ha kvar kvinnomisshandlare som är svenskar. Det skulle finnas, men de ska få rejäla, kännbara fängelsestraff. Och det kan jag också fråga, hur kan det komma sig att vi har feminister i världens första feministiska regering som inte klarar av att skydda landets kvinnor? Som tillåter kvinnofientliga kulturer att importeras till landet och för den delen tillåter kvinnomisshandlare att få löjeväckande låga straff. Det kan man fråga sig. Ja, de får alldeles för låga straff.
Jag var och lyssnade på en föreläsning en gång, för jag satt som nämndeman förra mandatperioden. Och det var en kvinnlig advokat som tyckte att det döms ut alldeles för låga straff till kvinnomisshandlare. Det är alldeles uppåt väggarna. De får ju alltid det lägsta straffet. Det finns ju alltid en straffskala och alltid läggs det på den lägsta ribban. Jag vet inte varför domstolar gör så. Och det är därför straffhöjningar ofta är ett slag i luften, eftersom de finns ju redan idag relativt höga straff. Men problemet är att man lägger sig, precis som du säger, alltid i den lägsta änden av skalan. Ja, ja. Du kan höja straffet till 500 år, men de kommer fortfarande i den lägsta änden av skalan. Ja. Ja. Mm. Och därför måste politikerna ge direktiv till domstolarna vad vissa olika typer av brott ska få för straff. Att det är inte rimligt att alla ska få minimistraffet hela tiden. Ja. Vi ska runda av här. Någon snabb fråga. Vi har en fråga här. Kommer AFS driva några teologiska punkter i den svenska kyrkan? Ja, läs gärna vårt program. Vi anser ju att det är inte primärt de förtroendevaldas roll att formulera svenska kyrkans teologi. Utan det är ju en fråga för de prästvigda och de andra vigda inom svenska kyrkan. Och det som kallas för den dubbla ansvarslinjen i svenska kyrkan, alltså att de som är vigda, de tar hand om de teologiska frågorna, och lekmännen, alltså de invalda politikerna, de tar hand om frågor som inte rör det mer teologiska, utan lekmännen fokuserar på organisation, ekonomi och andra frågor. Och det är alltså ett sätt att behålla balansen, så att inte lekmän ger sig in i det de inte förstår, och så att de som är teologer inte ger sig in i saker som ligger utanför deras teologiska uppdrag. Så det är vår huvudpunkt här. Och läs gärna mer på vår hemsida. Så det vi slår fast är en viljeriktning att Svenska kyrkan ska vara trogen sina bekännelseskrifter. Svenska kyrkan ska fokusera på kristendomen. Men hur den förmedlas och hur den predikas, det är givetvis inte politikernas uppgift, utan det är prästernas uppgift. Jag såg att Eva-Marie frågade för en stund sedan om man skriver motioner i kyrkomötet, och det gör man. Så det stämmer. Det kan man gå in och läsa på, jag vet inte, men det går att hitta på svenskakyrkan.se, allt sånt som man får leta lite, jag vet inte exakt, men där finns allting som har hänt i kyrkomötet. Och en utmärkt motion för dig att skriva skulle ju till exempel kunna vara då att kyrkan ska hålla sina händer borta från aktivism, oavsett om det gäller klimat, invandring, HBTQ-frågor eller något annat. Det är ju en alldeles utmärkt motion att väcka. En rak och enkel motion. Så får vi se. Men jag kan tänka mig, jag vet ju hur det var för Sverigedemokraterna, de får aldrig några av de andra nomineringsgrupperna med sig i sina motioner. Så att, eller jag vet inte, jag har inte läst igenom alla deras motioner, men de är alltid motarbetade. Så är det. Just det. Ja. Så är det. Det är inte förvånande. Så den sista frågan. Finns det en inträdesavgift när man går med i Svenska kyrkan? Eller tillkommer avgiften första kvartalet efter inträdet? Nej, det finns ingen inträdesavgift. Däremot, avgiften tas upp av de som är medlemmar den 1 november varje år. Så att är du med den 1 november i Svenska kyrkan, då får du betala avgifter kommande året. Och det ser man också på skattsed eller på deklarationen sen, hur mycket du har liksom. Precis. Det kommer automatiskt där. Jag ska också säga, det här är en stor fråga också, kyrkoavgiften. Vi tycker att den är för hög. Den är i genomsnitt 1%, och vi tror att det går att sänka den väldigt mycket. Och jag tror att så länge Svenska kyrkan både är vänster och ägnar sig åt politiska kampanjer och har en väldigt hög avgift, så kommer det vara omöjligt att locka tillbaka de som har lämnat kyrkan. Men så vi vill sänka kyrkoavgiften, och läs gärna i vårt program hur vi vill göra det. Men jag vill tacka så mycket, Marie, för idag. Ja. Ett jätteroligt samtal. Jättetrevligt, jätteroligt. Och jag hoppas att de som har tittat här, jag hoppas att ni har fått en djupare bild av vad Marie står för och vem Marie är. Och att ni vill ta steget in i Alternativ för Sverige som medlemmar. Ja, så, välkomna in här. Ja, vi är ett härligt gäng och en härlig gemenskap. Ja, verkligen. På ställen i samhället där det finns en gemenskap som är alternativ i Sverige, tycker jag själv i alla fall. Ja, det är jätteroligt. Tack så jättemycket, Marie, för det här samtalet. Och tack alla ni som har tittat. Och tackar vi för oss. Ha det så bra nu, allihopa. Hej, hej. Hej.